Att denna gravsten ligger avsides, långt från de andra, beror förmodligen på att man från början tänkte en ny rad med gravar, men ännu inte hunnit längre än så här. Gravevården är över Elsa Tell, som föddes i Gränna och som var föreståndarinna för Långaryds socknens ålderdomshem. Hon bodde i Villa Granliden tillsammans med distriktssköterskan syster Hildur eller Hildur Johanna Lovisa Branting som hon egentligen hette. I en vacker trädgård planterade de var sin rododendronbuske, som lär varit bland de första här i trakten. Elsa gjorde även långa resor tillsammans med syster Hildur, bland annat till Paris men även till Egypten. På detta foto över husmodersföreningen där Elsa var aktiv sitter Elsa Tell längst till höger. Lite kort också om syster Hildur, som inte ligger begravd här på Långaryds kyrkogård. Syster Hildur, som även kallades Långaryds egen doktor, kom till bygden 1925 och fick sin placering på sjukstugan kallad Epidemin, som låg in vid Höstro. En tid bodde hon i ett rum på Höstro, medan hon och Elsa, som alltså var föreståndarinnan för ålderdomshemmet byggde Villa Granliden strax intill.